Hej! Jag är för detta barnskådespelaren och trädkramaren Edvin Törnblom. Nej, det är klart jag inte är. Men idag ska det som vanligt inte handla om mig. Utan idag ska vi hänga på den melloaktuella artisten Omar Rudberg. Ja men visst, Omar Rudberg är artisten som slog igenom i något halvkänt svenskt pojkband. Nej, jag bara skojar. Han slog igenom i superpopulära Fono som inledde hela sin storhetstid med att vara förband till Justin Bieber. Ja, ni hör ju. Bandet har, som alla vet, splittrats och Omar vill nu erövra musikvärlden med sin latinomusik. Ett av hans första stopp på resan blir Melodifestivalen och vi ska få hänga på under förberedelserna. Vi börjar dagen med att störa mitt i hans allra första dansrep. Åh, gud. Jag är så malplacerad på en dansstudio, men vi kör ändå. Gud, de dansar så bra. Det är helt sjukt. Och så mycket. De har sådana moves som jag absolut inte har. Men det är okej. Jag tror de är klara. Halli, hallå. Gud, vad duktiga ni är. Hej, hej! Edvin heter jag. Omar, trevligt. Hej, Edvin, trevligt. Hur känns det just nu? Det känns jättebra. Det är första repet nu, alla tillsammans här. Är det första repet? Ja. Men det är typ en månad tills du ska vara... Jag vet, stress. Men vill ni köra en gång till så ska så ställer vi oss på sidan och stör lite. Absolut. Ja. Absolut. Gud, vad spännande. Absolut. Då kör vi då. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det här var bra så här, känsla och klara. Är det här komplicerad koreografi för dig eller är det liksom peace okay? Det här är ju, nej, jag har varit med om värre, absolut. Ja. Det här är inte alls. Det här är mer vad jag vill göra liksom. Mm. Jag kan ju inte dansa. Jag har också hört att när jag går så ser det ut som jag går som Morran. Men kan inte du lära mig typ ett halvsvårt danssteg? Okej okay, då, men vi kör en min förra singel, Lamesa. Ja. Mm. Hon är hans ka-ka-boom-ka-ka. Ja, redan där. Jag vet inte vad du gör med fötterna där. Andra armen. Aha. Jag gjorde inte ens någon. Ja, nej, men. Och sen, boom. Boom. Det är mycket häfter det här, va? Absolut. Det har jag ändå lite. Ja, absolut. En tutorial hur jag ser ut när jag dansar. Jämt och Omar. Det blir en applås. Vad ska vi göra härnäst? Nu ska vi till the fitting. The fitting of what? Of the outfit that you're gonna wear. Och jag vet ingenting. Jag dör. Fy fan vad nice. Så då kommer vi få se your first impression. Absolut. So you better catch that. Men du har ju varit med i Mello en gång tidigare. Med ett band den gången, då hette ni Fono. Yes. Vad tror du skillnaden nu kommer vara att vara med som solartist? För det första, svara på alla frågor själv. Det är någonting Felix var väldigt bra på att göra, svara frågor. Och bara så här, allt ska göras själv. Mm. Mm. Så det är som att man har lämnat sina föräldrar och liksom ska klara sig själv nu. Och sen kommer jag ju behöva sjunga allt själv också. Ett litet kommatecken där, bara sjunga allt själv. Tycker du att det är jobbigt att tävla? För du ska ju vara med i samma år som också din för detta bandkollega Oscar är med första gången. Det enda jag tycker är jobbigt är att vi måste ta oss i final för att kunna göra det här tillsammans. Liksom. Men det känns ändå cool. Liksom. Det känns, ja, vi är skitglada. Alltså, jag går ju in nu när jag... Det här var ju första dagen jag repa. Och jag går ju in, det första jag gör, jag går in i hans lokal och bara, hej. Hur går det? Jag får se. För Oscar och Omar repar alltså i liksom studiosarna bredvid. Ja. Tar ni liksom idéer av varandra? Kan du snå? Om du ser Oscars jättebra danssteg, kan du bara, det där ska jag ta. Ja, men absolut. Han har inte skapat det steget, eller va? Nej, men, ja, nej, men det är väl klart att vi har olika, helt olika nummer. Ja. Walk safe. What's up? Men... Hur mår du? Jag mår bra, hur mår du? Gud, fan. Hej. Edvin, trevligt. Han som ska sitta på middag med oss har precis ringt mig på FaceTime. Nej, jag dör. Men alltså, snälla.
Bara ta på dig någon gammal trasa. Det är ju inget speciellt. Alltså, det är inget speciellt. Jag såg precis mina byxor. Wow, vilket snyggt rum! Hej! Hej! Omar, trevligt. Det här är ju då det här ska på scen, så vi kanske inte ska filma nej, de grejerna. Nej, precis. Men hallå, tror du det här håller när man dansar? Ja, absolut. Så jäkla coola kläder. I'm dead. I'm out. Edwin has left the chat. Omar, vem har varit stilinspirationen till det här? Det är Rihanna. Ja, det är så. Mycket av allt jag gör är Riri faktiskt. Mm, mm. Jag tycker hon är helt jävla fucking bäst. Liksom. Mm. Just nu känner jag bara att jag är fortfarande ung och leker sönder. Mm, mm. Jag gillar Prince också. Hans stil gillar jag väldigt mycket. Jag bara försöker hitta vägar. Liksom. Mm. Jag känner inte alls att i mitt liv overall att jag har så. Liksom. Jag är väldigt... all over the place. Men något som både alltså Rihanna, Prince och du skulle jag säga har liksom gemensamt är att er stil är ju ganska liksom... Den suddar ju ut gränsen mellan manligt och kvinnligt ganska mycket. Den är väldigt unisex. Liksom. Ja, absolut. Är det en tanke bakom det också? Ja, helt ärligt så tycker jag kläder för män är skittråkiga. Mm. Och hälften av mina kläder som jag köper privat är ju från tjejsidan. Mm. Får du mycket kommentarer om ditt utseende och liksom hur du klär dig? Alltså, eftersom att jag är väldigt unisex i kläderna och typ hälften av mina kläder är från tjejsidan. Så... plus att jag är också väldigt liten. Mm. Väldigt lik mamma. Mm. lockar. Det är inte jättemånga killar som har långt lockigt hår. Liksom. Så ibland så tror de att jag är tjej. Liksom. Är det något, alltså, tycker du det är jobbigt att folk... Nej, det är bara så mycket töntiga normer. Vart går gränsen? Alltså, så här, vad är tjej och killigt nu för tiden? Liksom. Mm. Och jag tycker bara det är skönt att det sprider sig mer och mer. Har du fått hot eller hat eller liksom upplevt? Jag får inte så mycket hat faktiskt. Nej. Jag får inte det. Det jag får det är inte hat. Eller vissa kanske frågar för att retas. Mm. Men jag tycker det är så kul för att folk så här skriver till mig och bara... vilket kön identifierar du dig som? Vad har du för sexuell läggning? Är du tjej eller kille? Bla bla bla. Man bara... Jesus Christ. Jag brukar säga, när folk frågar sådana privata frågor, då brukar jag alltid, om jag svarar, då svarar jag ju, vill du haffa? Säger de då nej, då frågar ju jag då, varför undrar du då? Ja. Liksom. Man vill ha typ av öringen. Nu ska Omar testa en grej som inte ens vi får se. Så jag tänker vi tar en liten tur och kolla vad som finns i lokalerna. Häng med. Jag hittade precis världens snyggaste päls. Gud, tänk om jag råkar sända den. Säkert en sån här särin dyr päls. Så vi går in och visar Omar och ser vad han tycker. Snygg. Blå färg. Jag är lite besviken över din reaktion. Va? Men jag trodde du skulle tycka det var jättefin. Nej, men den är ju det. Jag beskriver ju den. Jo. Hade jag kunnat dansa bakom dig i den här? Ja. Du skulle syns otroligt mycket faktiskt. Nu är vi på väg för att käka middag med Omars kompis Joel Wetzel. Joel Wetzel? Vi är Joel Wetzel, känd från YouTube. Gud vad roligt. Känner de varandra? Ja, vad trevligt. Hej Joel! Men hur känner ni varandra? Oj. Det här, ja. Är så, det här är så... Eller, vi träffades på ett hotellrum för första gången. Okej. Nej, men jag bor utanför Kungsbacka. Ja. Och så jag brukar ju då såklart hänga i Kungsbacka. Och då gick du på ett event i Kungsbacka. Ja. Men så när var det här? Det var inte så länge sedan. Två år sedan. Innan Mello med bandet. Mm, ja. För du flyttade ju från Venezuela till Sverige. När du var? Hur gammal var du då? Jag var 16 när jag flyttade till Sverige. 6,5. Ja. Hur var det liksom att... hur var du i skolan? Gud, hur var jag i skolan? Jag var den som verkligen var udda, helt enkelt. Jag var den enda som sjöng, den enda som dansade overall. Eller ja, det fanns någon som dansade också. Men det var väldigt ovanligt att så här, en kille gjorde allt vad jag gjorde då. Liksom. Var det svårt att liksom, ja, men, vara kille och gilla att dansa och vara liksom, utåt? Och vara, liksom, var det svårt? Ja, absolut. Och... det var skitjobbigt ibland. Men inte bara det, utan jag var också den enda utlänningen. Den enda som inte kunde prata svenska, lika bra som alla andra. Sen så var jag också väldigt liten i size, som jag är idag.
Så folk valde ju att gå på mig liksom, för allt. Och i sjuan så började jag verkligen så här, jag bestämde mig för att nu kommer ingen hålla på och leka med mig mer. Nu byter jag skola, jag får en ny chans att bara kunna liksom stå på mig från första början. Och sen då att gå från det här liksom småstaden och leva där och vara liksom lite, ja men vara lite mobbad så. Ja, att gå absolut. Från det till att sen vara med i ett sjukt populärt liksom pojkband. Mm. Hur var den omställningen? Det var väldigt faktiskt stört. Det var ett liv inte många unga får leva. Helt ärligt. Alltså det var verkligen... Som tur var så var det också högstadiet. Men det var fortfarande fett jobbigt. Folk var värsta töntar. Alltså... Mot dig för att du var med i det här bandet? Ja. Eller? Ja. Jag fick mycket mer skinn på näsan. För jag kände så här, även fast jag hade många som verkligen var skittaskiga. Med fansen vi hade fick vi ju 1000 gånger mer kärlek liksom. Alltså så här, började i sjuan, 2 månader senare. Tja, jag ska vara förband till Justin Bieber i Globen 2 nätter i rad. What's wow. good? Ni ska sitta här och plugga. Jag ska dra ha fett jävla kul en hel helg liksom. Ha det! Hur är Omar liksom egentligen utifrån din point of view? Alltså jag tror inte folk fattar, eller jag tror inte folk... Eller så brukar det vara med ganska många, men jag tror inte folk ser det hans vänner ser. Alltså det är så här... Jag kan tänka mig att man kan se dig som väldigt så här... Gud, jag vet inte hur jag ska förklara. Men väldigt så här... Inte nonchalant, men väldigt så här... Du har... Du... My circle. Ja, men precis. Och det är så här... Men det... alltså, jag ser dig som världens gladaste människa. Alltså typ. Och världens typ gulligaste. Alltså... Nej, men alltså, jag vet inte hur man ska förklara riktigt. För det är så här... Jag tror inte... jag tror verkligen inte folk ser... Eller fattar vem Omar är. För jag tror inte heller du har visat alltså så här, men, i samband med att du... Samtidigt så är jag ju mig själv. Men det känns som att så här, det du försöker säga är att jag har typ en liten mask på mig. Typ. Ja, men lite så. Skulle du kunna bli kompis eller dejta ett fan? Det har jag gjort. Har du? Hur var det? Väldigt stressfullt för att ingen skulle få reda på det liksom. Och hennes vänner var också fans. Jag vet inte om hon någonsin berättade det för dem. Men under den tiden så var, visste ju ingen. Vi liksom träffades privat så. Och det var ett fan. Så då finns det alltså finns det chans. En chans för alla där ute. DM-a. Hur du går ut med Omar? Alltså grejen är så här, även om inte han dricker. Han är ju den som vill stanna till stängning och vill dansa. Alltså han dansar ju. Så jag vet inte vad. Sen om jag står och dansar i 5 minuter i samma takt. Jag behöver ju gå ut och stå där ute och ta luft i typ så här 45 minuter. Men du dansar från att du kommer in till the club closet. Gud, det har varit helt fantastiskt att få hänga med dig och Mar idag. Det har varit jätteroligt. Hoppas du har haft lite roligt. Ja, det har varit jättekul faktiskt. Mm. Och kul att få träffa dig också. Detsamma, jättekul. Detsamma. Lycka till i Mello. Verkligen. Och till tack, er så tackar vi för att ni har tittat. Och nu får jag hoppas att jag får hänga med er med killen ut och dansa hela natten lång. Puss och kram! Ah, tack! Puss och kram! Bye!